What you see, you know? I think they can live it up. Very good beer. In all. Okay, I go. And for beer. The altitude of smoke is numerous. They need that. They need them. You can tell it to me. Jag ser innan du lättar på B. Jag hjälper till på B. Fortsätt ni på A. Jag dödar de som kommer från huset. Ni hinner inte ens gå ifrån huset. Kommer att kämpa som fan och jag. För datorn hjälpte ju kämpa på A. Helt waste av den här. Nej, men kan döda den här då? Vilket är att gå in på olika håll. Alla har varsin ingång. Kommer jag spara min källor för alla att man kan träffa. Man ska ha... Chill nu asså. Men den där två som var utgångna. Tony, vad tur! Fy fan, långt bak. Det här får man ska... Hålla typ andra sidan färsen. Måste typ rensa huset från Tactical Insurgent. Fan så jävla man får träffa. Ja, förresten. Ja, fan det var bara tur man kan ha. Jag försörjde nästan alla. Vi är inom fönstret också. Ja, Harrier! Nice! Vad fan plantar du? Vad fan plantar du? Åh! Aj! Kill! Inga skott kvar efter det där. Vänta någon, jag har en bra streak. Ett kill till två shot på grannen eller nåt. Ja men chilla då. Akta. Helvete vad fan vad slut de har. Nej för helvete. Jag skyddar den som plantar. Jag vet inte om jag åker det lite. Jag är på honom nu. Åh, många bitch och så är Demolition. Nej, jag dog innan, men bara ett kill kvar. Fan! Okej, nu måste vi fan försöka gå i samlad grupp. Vi måste tippa för Tactical Insert. Och sen inte lägga ut den. Oh.
Okej, men vad nu gör du? Jag plantar nu. Nej, nej, nu är det aldrig på bilen. Nu tar jag här liksom. Åh, det är en bot som fan. Helvete, det var dåligt. Fan, jag dog på den där fyr, helt otroligt. Jag förlorar ju inte den. Vad nära. Ja. Hata. Jag tappar. Kom igen. Nej! Nej! Fan, jävla pink i mig, jävla fiskunge. Kom igen, filma. Kom inte mig med det här. What you say, though?